Nej, men vänta. Vad letar du efter? Alla prylar. Vilka? Mina prylar hade i andra efter. Frida, vad hade du den då? Jag skulle ju ligga över. Kommer. Hallå. Ja, hallå. Nu du kan inte filma mitt jag filmar. Jag kan filma. Varför kan inte... Men du sparar. Jag är fortfarande pigg på Diana. Lalalalalala. Du snor dig sådär. Drar du mig hem eller? Nej. Din kattkort. Eller din pappa. Ja, min pappa. Pappa? Du får filma, det är roligt nu att filma. Jag fryser mina händer. Okej. Hallå bloggen. Hej bloggen. Hello, varför kan du inte prata? Vi är nu ute på nattvandring här i snön. Snövandring. Okej, bra. Du ska aldrig börja blogga. Eller videoblogga. Vadå då? Vem fan vill höra när du säger vi är ute och går i snö? Vadå går i snö? Går i snö. Okej, hej bloggen. Berätta vad du gjort idag, Dennis. Okej, tänk om man skulle säga att vi var seriösa. Tänk om vi skulle möta någon och bara, åh nej, vilka bloggar är jag? Ja, idag så vaknade jag lite för sent. Blev ingen skola, det är något som slår mot benen. En fotboll. Vad sa jag? Men det är något som slår mot benen. Kommer du snöna? Dennis, vänta, jag tror åh, där var du. Jag ska filma din skugga sen. Ja, berätta nu vad du gjort, Dennis. Aj! Jag vaknade allt för sent. Ingen skola. Fixa mig jättefort. Skoja. Det är skitsnygg. Mm. Kissy slängde i väggen. Men Kissy var där. Du kan filma så här när du är med och bara... och vi träffade Anna. Bytte skor så jag fick hennes med snörbåt. Boing, boing. Och gud vad pinsamt. Och jag höll på att ramla. Köpte ett hårband på glitter. Köpte hennes torpen. För att putta. Ja. Alltså snacka om det här får ju inte gå. Den här hamnar på YouTube. Och sen träffade vi på Frida. Och åkte hem till mig. Käkade. Frida somnade. Men jag sminkade mig. Nej, det var jättekul. Sen kom vi på Paris Hotel. Och här kommer buss. Ska vi ta den eller? Tjolololo. Nu vinkar vi här. Det var ju värsta, det var ju värsta gänget på bussen. Ska vi skulle hoppa på det där? Varför det? Och i fest! Va? Okej. Nu ska jag berätta om dig då. Mm. Ah, vad hon då? Ja! Där är Denise. Hon älskar att festa. Och så... Men jag sköt mitt jobb och plus min skola. Sköt jobbet men inte skolan. Men det där sköter dig. För det gör inte så du blir lugn. Jag sköt mitt jobb. Ja, ni såg nyss när jag sa att bussen var full av massa folk som skulle festa. Så jag retalk bara. Va? Och du skrattade och åker med. Man måste lära sig. Man måste sköta skolan. För skolan är viktigast här i livet. Nåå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  Rumpa? Rumpa! Ja, hur, okej, vänta.